Och vi är tillbaka faktiskt i någonting som är Illuminati. Vi tror ju att Illuminati är ett skämt. Vi tror att Illuminati inte finns på riktigt. Jag avskriver det väldigt gärna, men det finns. Vi ska återkomma till. De förmodades alltså gå under jorden någonstans på 1790-talet. Och det gjorde de. Vi har inte sett dem sedan dess. De hade ett namn, Illuminati, då, på den tiden. Sedan dess har de inte haft ett namn. Men de finns och de verkar. Den globala eliten kan man konstatera, de har alltså sponsrat alla sidor i alla krig, i princip sedan franska revolutionen. Ser man på det, och vi hörde ju också Griffin säga att de amerikanska befolkningen förstår inte varför har dessa män, dessa huvudsakliga män då, sponsrat Hitler, och man såg att de sponsrade Stalin, och man såg att de sponsrade, alltså de sponsrade alla sidor i alla krig. Och man kan undra varför. Ja, bland annat för att krig kostar ju väldigt mycket pengar. Och det innebär att staten behöver låna pengar. Och vi vet ju var de går för att låna sina pengar. Och vem som blir rik på det där genom att skapa pengar utom intet. Så krig är väldigt lönsamt. Men inte bara därför man vill ha de här krig. Vi såg vidare också att frimureriet är en viktig del i detta. Frimureriet verkar användas som ett redskap för att införa den här New World Order, och det kan vi titta djupare på också framgent. Frimureriets motto förresten är ordning genom kaos. Och det är ganska lustigt. Så att vi ska få ordning genom att först åka ut för kaos. Och eftersom de här övningarna som vi tittar på med 9-11 och de här världskrigen som vi har haft och andra krig, det är ju ett slags kaos, och efter det så ska vi få ordning. Och det innebär, ordningen innebär att vi accepterar allt större och mer utökad kontroll över oss. Så det är så vi får ordning. Vägen till den här, vi ska titta in i kommande slides här, ska vi titta på djupare hur vägen till det här målet New World Order går till. Men en viktig taktik för detta är något som kallas för problem reaction solution. Och det innebär att vi presenteras med ett problem någonstans. Och det här problemet inträffar. Och det finns en reaktion från våran sida då, som är genomtänkt från början hur den kommer att bli. Och sen finns det preppat sedan långt tidigare en solution på detta. Jag kan ta ett exempel, dagsaktuellt då, 11 september. Problemet i sig var, precis som de här skrifterna som vi tittade på tidigare, talade om att man vill komma åt olja. För man har ett problem med peak oil inträffar. Vi är på väg, oljan är på väg att ta slut. Så hur ska det gå att genomföra? Där har man problemet. Du får en reaction. Man kör alltså igenom, för man har det här problemet, man kör igenom ett event som 9-11. Och vår reaktion på detta, det blir naturligtvis att oj, arabiska flygkapare och allt vad detta innebar och vad som hände. Vad vill vi ha? Jo, naturligtvis så vill vi ha större kontroll över vilka som släpps ombord på våra flygplan och hur vi kan övervaka de här terroristerna. Så vi skriker efter detta. Och som jag nämnde, då finns det preppat redan sedan tidigare material som sedan rullas ut. The Patriot Act till exempel. Redan förberett, rullas ut, innebär kontroll över alla människor. Inklusive dig och mig. Och så här går det till. Det här är den taktiken som återkommer gång efter gång efter gång. Och vi ska, innan vi kommer till pausen här, så ska vi också gå igenom mycket, mycket mer om den här globala eliten, Illuminati och New World Order, inte minst, som jag nämnde, som är det de vill genomföra. Och som ni märker så är vi här redan innan vi tar paus, så vi kommer ha långt, långt mer kvar att upptäcka när vi väl kommer tillbaka efter pausen. Illuminati då, lite inledande historik. Illuminati grundades 1776 av en kille som heter Adam Weishaupt i nära samarbete med en kille som heter Mayer, eller hette Mayer Angel Bauer. Sedermera bytte han namn till Rothschild. Då hette han det.
Rothschild, alltså en av de bankirerna som vi såg kring just skapandet av Federal Reserve, kommer jag ihåg. Så här är de här bankdynastierna som går igen. Detta då redan 1776. New World Order formulerades som den ultimata målsättningen för den här gruppen Illuminati, eller The Bavarian Illuminati. Och franska revolutionen var en av deras första planerade sådana händelser som man ville skulle inträffa. Så det här är planerat utav Illuminati, vi som tror att kanske franska revolutionen var någonting helt annat. Men det spännande är att den här planen på att genomföra franska revolutionen, den avslöjades. Den avslöjades på ett väldigt konstigt sätt. För det fanns en kille som skulle rida genom Europa till Paris med de här dokumenten med sig, som skulle beskriva den här planen, hur det här skulle gå till och hur framförallt frimurarlogen nere i Paris skulle ta emot den här planen och börja genomföra det hela. Men den här killen, han blev träffad av blixten. Han dog, stendog på fläcken. Och de här dokumenten, de läckte ut och lästes och spreds till alla och var att titta här, vad som är på väg att hända. Men tror ni någon tog det på allvar? Nej, det gjorde vi inte. Och franska revolutionen inträffade, precis som det var, precis som vi får lära oss i historieböckerna. Revolutionen genomfördes. Men de här dokumenten, de ledde då, de var ju läckta. Och de ledde till att organisationen hamnade inför rätta och kom att upplösas då istället väldigt, väldigt tidigt. Och det som hände sedan var jorden. Vi tror att de försvann och media och makt och myndigheter berättar för oss att de försvann. Illuminati finns inte, det är en låtsaskapelse. Men de gick under jorden och de finns och har funnits sedan dess. Och de tog sikte inte minst på USA som väldigt lämplig grogrund för att bygga vidare på allt det här. Mäktiga frimurarordnar, de infiltrerades. Och en mycket viktig kille i detta var Thomas Jefferson, som satt med i planering i Frankrike innan det här, innan han skeppades över till USA för att göra det han gjorde där sen. Och som sagt, vi har varit inne på det tidigare, rings within rings. Och där uppe har vi ett exempel på sådana ringar som är den inre delen utav organisationen. Här återfinner man ett par grejer som man säkert aldrig hört talas om. Många har hört talas om det just för att vi är intresserade av det här området med konspiration. Men vilka, jag hade inte hört talas om de här tidigare. Club of Rome. Vem känner till en sån organisation? Många känner nog till numera The Bilderberg Group. Men innan jag klev in i det här, absolut ingen aning. Lyckligt ovetande. The Trilateral Commission. Eller, nu har vi den här, Royal Institute of International Affairs. Storbritanniens motsvarighet till den här CFR, Council on Foreign Relations. Och så har vi CFR. Så här ser det ut, rings within rings. Det här är skuggregeringar världen över. Det är de som styr världen. Och så går vi vidare till att styra världen i sig på ett koordinerat centralt sätt. Då har vi Bilderberggruppen, Club of Rome, Trilateral Commission, som i olika avseenden styr världen och inte bara det enskilda landet. Och som sagt, medlem i en ring vet oftast inte vad det som händer i de andra ringarna. Det är stort hemlighetsmakeri. Och den inre ringen trodde jag då bestod av dessa rika bankirer. Vi återkommer till vad som finns bortan för det. Och där utanför de här grupperna så finns det så, det ska vara där innanför, finns det så kallade round table groups. Och sen i ytterligare led utanför, då kommer vi in på kända organisationer. Det som vi utan tvekan har väldigt bra koll på. Men det vi inte känner till så bra är att de är kontrollerade av skuggregeringarna och kontrollerade av de här skuggkrafterna som vi anväxande kallar för den globala eliten eller Illuminati eller vad vi väljer. Och vi ser det där. FN har vi med som organisation som i toppen är kontrollerade. Det finns massvis med människor som jobbar inom FN. Gör ett kanonjobb och ärligt och helhjärtat. Inte de, men organisationen. När vi ska titta djupare på hur organisationen ser ut och vilka målsättningar organisationen har formulerat och på vilken basis det är,
Så FN är en av de här, katolska kyrkan är en annan. Alla säkerhetsorganisationer världen över är med i detta. Säpo säkerligen också, men för oviktigt för överhuvudtaget nämnas här då, naturligtvis. Men här finns ju Mossad, Israels säkerhetstjänst. Här har vi CIA, här har vi MI6 och MI5, you name it, de finns där. Så ser det ut med sådana organisationer som vi inte känner till, men också infiltrerat med sådana organisationer som vi känner till och som har varit kontrollerade redan vid tillfället när de skapades. De har sin klara målsättning, vi vet precis vad vi ska använda dem till. Och frimureriet används med dess hemlighetsmakeri, det används som ett sammanlänkande kitt genom allt det här. Vi återfinner högt uppsatta frimurare. Så fort vi börjar titta på regering, så fort vi börjar titta på Världsbanken, vi börjar titta på IMF, alltihopa, de är högt uppsatta frimurare. Och de har sitt hemlighetsmakeri när vi kommer till 33, 32, 31 nivån. Medan när vi är på den första nivån i frimureriet, hårt arbetande människor som jobbar för välgörenhet och för att sprida välfärd i landet, och jobbar för de fattiga människorna, jobbar enbart för goda syften. Men det är förfelat när vi kommer längre upp i hierarkin. Målet som sagt att genomföra order, vad är det då? Det är alltså Illuminatis yttersta målsättning, och den är allra bäst beskriven av en kille som heter John Coleman. John Coleman har ägnat 35 års forskning åt att ta reda på vad det här är för en organisation och vad New World Order innebär. Han är specialiserad på någonting som heter The Committee of 300. Och vad är då The Committee of 300? Ytterligare en sån här av de här ringarna som vi inte vet någonting om. Men vi kommer att få en världsregering. Kan vi avslöja redan nu då? Vi kommer att komma till det snart. Vi kommer att få en världsregering. Det kommer vara FN. Committee of 300. Det är den skuggregimen som finns bakom FN när vi väl kommer så långt. Och den här killen, John Coleman, han har studerat det här under 35 års tid. Han är specialist på Committee of 300. Han är också författare, han är mycket påläst. Han är MI6-agent och han beskriver i ett utdrag från hans bok då, som heter Conspiracy Hierarchy, The Story of the Committee of 300, publicerad 1992. Väldigt, väldigt tidigt alltså. Beskriver han där i det New World Orders ultimata målsättning. Och den beskrivs så här: a one world government and one unit monetary system under permanent non-elected hereditary oligarchists who self-select among their numbers in the form of a feudal system as it was in the Middle Ages. In this one world entity, population will be limited by restrictions on the number of children, as in China, per family, diseases, wars, famines, until 1 billion people who are useful to the ruling class in areas which will be strictly and clearly defined remain as the total world population. There will be no middle class, only rulers and the servants. All laws will be uniform under a legal system of world courts, practicing the same unified code of laws backed up by a one world government police force and a one world unified military to enforce laws in all former countries where no national borders shall exist. The system will be on the basis of a welfare state. Those who are obedient and subservient to the one world government will be rewarded with the means to live. Those who are rebellious will simply be starved to death or be declared outlaws. Thus, the target for anyone who wishes to kill them. Own firearms or weapons of any kind will be prohibited. 35 års forskning. Han har insid, mycket inside information. MI6-agent. Om man fattar det han sa då, lite kort på svenska, så en regering som styr över hela världen, denna väljs inte av handplockas av nämnda bankfamiljer. Många menar att som är den tänkta regeringen med Committee of 300 bakom scenen, och notera alltså att Committee of 300 inkluderar representanter för samtliga stater. Ganska spännande. Jag tittar på en lista för väldigt länge sedan nu, men om man räknar 2013 som väldigt länge sedan, så tittar jag på en lista då. Och du hittar spännande namn där från Saudiarabien och kungarna. Du hittar de här rika bankdynastierna, du hittar maktens män i USA.
Tittar man på Sverige, åtminstone i den listan, sanningshalten kan man alltid diskutera när du hittar folk som Carl Bildt och givetvis Wallenberg och sådant. Det är vad du hittar där. Och Sverige och Norge spelar en väldigt framskjutande roll i detta. En väldigt framskjutande position i detta. Medelklassen som sagt försvinner, känner jag. Det blir längre avstånd upp till de som skor sig allra mest och blir allra rikast. Och samtidigt så närmar sig de allra fattigaste. Så att vi trycks ihop mot en klass. Och det är väl egentligen bara en ekonomisk kris borta från att vi faktiskt har det här genomfört. Och den kommer snart. Den härskande eliten har total kontroll över befolkningen. Detta uppnås genom teknik bland annat. Vi planerar att få ett chip implanterat i oss. Det här låter som sagor, fri fantasi och så vidare. Det är det verkligen inte. Vi kommer att återkomma till det och se ett exempel på det. Och världens befolkning ska minskas till runt 1 miljard människor. Hur det nu ska gå till. Men det är deras målsättning. Och vi ska få en religion, en valuta. Och vi ska innan vi... ska vi se här. Vi ska lyssna på det här. Vi ska inte lyssna på en intervju innan fikan med en kille som heter Aaron Russell. Han är en filmmakare. Han är ganska välkänd. Han gjorde en film en gång i tiden som väldigt många såg med bland annat Eddie Murphy. Som hette... vad hette den? Ombytta roller, hette den. Ombytta roller på engelska, Trading Places. Och ni kommer ihåg hur Eddie Murphy bytte plats med en väldigt, väldigt rik man. Och den väldigt rika mannen fick sätta sig på hans stol ute på gatan och tigga. Det var hans film, producent. Han är före detta guvernör och mest intressanta ord. Han var bäste vän med Nicholas Rockefeller. Och detta är vad han berättade. The ultimate goal that these people have in mind is the goal to create a one world government. Run by the banking industry, run by the bankers, where and they're doing it in sections. The European currency, the euro, and the European Constitution is one part of it. Now they're trying to do it in America with the North American Union, right? And they want to create a new currency called the Amero, right? And the whole agenda is to create a one world government where everybody has an RFID chip implanted in them. All money is to be in those chips, right? There'll be no more cash. And this is giving me straight from Rockefeller himself. This is what they want to accomplish. And all money will be in your chips. And so instead of having cash, anytime you have money in your chip, they can take out whatever they want to take out whenever they want to. If they say you owe us this much money in taxes, they just deduct it out of your chip digitally. Total control. And if you're like me or you, and you're protesting what they're doing, they can just turn off your chip. And you have nothing. You can't buy food. You can't do anything. It's total control of the people. And that chip's connected to a database that has your purchasing records, what you do, what everything, you sell. Everything is in there, you know? And so they want a one world government controlled by them. Everybody being chipped, all your money in those chips, and they control the chips, and they control people, and you become a slave, you become a serf to these people. That's their goal, that's their intentions. Eric, can you be specific about when you met Rockefeller, how it happened in these discussions? I met Rockefeller through a female attorney I knew, who called me up one day and said, one of the Rockefellers would like to meet you. I had made a video called Mad as Hell. And he'd seen the video and wanted to meet me and knew I was running for governor of Nevada. So sure, I'd love to meet him. And I met him and I liked him. And he was a very, very smart man. And we used to talk and share ideas and thoughts. And he's the one who told me 11 months before 9/11 ever happened that there was going to be an event. Never told me what the event was going to be. But there was going to be an event. And out of that event, we were going to invade Afghanistan to run pipelines from the Caspian Sea. We were going to invade Iraq, you know, to take over the oil fields, establish a base in the Middle East, and make it all part of the New World Order. And we'd go after Chavez in Venezuela. And sure enough, later 9/11 happened. And I remember he was telling me how how you're going to see soldiers looking in caves
for people in Afghanistan and Pakistan and all these places. And it's and there's going to be this war on terror, which is no real enemy. And the whole thing is a giant hoax, you know, but it's a way for the government to take over the American people. He told you it was going to be a hoax. Oh, yeah. Oh, yeah. There's no question. He says, there's going to be war on terror. And he's just laughing. There's no... Who are we fighting? I mean, why do you think 9/11 happened and then nothing's happened since then? Do you think that our security is so great here that these people who pulled off 9/11, who were able to, can't knock down another plane? Come on, it's ridiculous. 9/11 was done by people in our own government and our own banking system to perpetuate the fear of the American people into subordinating themselves to anything the government wants them to do. That's what it's about, and to create this war, this endless war on terror. And that's why we, and that was the first lie. And the next lie was going into Iraq, you know, to get Saddam Hussein out with his weapons of mass destruction. That was the next lie. Now, specifically, this was a little over 6 years ago. This was 11 months before 9/11. Yeah. And Nick Rockefeller, he's a lawyer. He's become your friend over the previous years, and he's saying to you that there's going to be this big event. And then out of that, we're going to have a war on terror, and it's just going to go on and on. Right. An endless war on terror without any real enemy. That you can never, so you can never define a winner. And did he say that it's going to be perfect because you can't define an enemy, it just goes yeah. on and on? Yeah, because you can't define a winner. There's no winner who's going to beat, so it goes on and on forever. And they can do whatever they want. They scare the hell out of the American public. Look, this whole war on terror is a fraud. It's a farce. It's very difficult to say it out loud because people are intimidated against saying it. Because if you say it, they want to make you into a nutcase. The truth has to come out. That's why I'm doing this interview. The fact of the matter happens to be that the whole war on terror is a fraud. It's a farce. Yeah, there's a war going on in Iraq because we invaded Iraq. And people over there fighting, you know. But the war on terror, that's a joke, you know. And until we discover what really happened on 9/11 and who was responsible for 9/11, because that's where the war on terror emanates from. That's where it comes from. It was 9/11 that allowed this war on terror to begin. And until we get to the bottom root of 9/11, the truth of 9/11, we'll never know about the war on terror. Jättebra, Nolle. Orkar vi 5 minuter till? Ja. Jättebra, då kör vi. Ganska intressant va? Detta var 11 månader innan dagens 9/11 inträffade. Och Chip pratade ganska tydligt om som information. Vi ska alla springa runt som yra höns, chippade och under total kontroll. Är det fantasi? Nej. Jag har en kollega på företaget där jag arbetar som jag har sett på en tv-video på nyheterna. Han springer förbi, är på väg in på flygplanet, visar upp sin hand, släpps in förbi. Detta händer. Han har låtit operera in en chip i sin hand. Jag har en kollega ute på företaget där jag är konsult, som är en av mina chefer på lite längre håll. Han har suttit i en videoinspelad på GP där han berättar om hur detta går till, och man ser när han får det inopererat, och han säger att det är ganska smärtfritt, det gjorde ju inte så ont. Och, vad ska du använda det till? Ja, jag ska använda det till att komma in i min bil, och det finns mycket jag kan använda. Så det här kommer, det är jättenära oss. Skrämmande. Handlingsplan då för New World Order. Det här är väldigt intressant. Vi kommer in på ett dokument som heter, det här är jätteviktigt. Dokumentet heter The Protocols of the Learned Elderly of Time. Det avslöjar Illuminatis plan exakt till punkt och pricka. Planen togs i sig fram mellan 1773 till 1776. Vi känner igen namnen. Weishaupt tillsammans med Rothschild stod bakom. Men som sagt, de avslöjades, vi kommer ihåg det i samband med franska revolutionen, de avslöjades av en kille som heter Carl Theodor. Carl Theodor var en hertig nere i Tyskland. Han var dessutom en domare. Och det han gjorde var att han samlade på sig mängder med dokument som han hade som bevismaterial emot de här herrarna Weishaupt, Rothschild och så vidare. Och med det gick han till rättegång. Och efter det så, bland de här dokumenten ska jag då säga, så finns det här Protocol
the protocols of the learned elderly of Zion. Vi ska se vad de innehåller strax. Men de här dokumenten föll i glömska och de dök upp igen 1905. Då dök de upp efter att en städerska och sen välbärgad frimurare av alla organisationer hade fått tag på det här dokumentet hos honom och lämnade över till en religiös, en ortodox religiös kille i Ryssland som heter Sergej Nilus. Och han blev livrädd. Det här är en plan som beskriver hur man tar makten över hela världen, inför en one world government och med annat också i det. Och han blev livrädd, den här killen. Så att, han fick de här dokumenten 1900, han visste inte vad han skulle göra med dem. 1905 så publicerade han dem. Och vi ser hur boken såg ut i dess ursprungliga form, högst upp det. En del känner igen den här djävulsfiguren då. Och titeln på den här boken är väldigt intressant. På svenska då, det stora i det lilla. Antikrist som politisk möjlighet inom den närmaste framtiden. En troende ortodox anteckningar. Och där, det som står där är många, många tider. Men det som står där bland annat är följande. Jag ska titta på några av de här punkterna. Jag kommer känna igen några av de här punkterna. Take control of the media. Har vi det? Jajamensan. Ingen som helst tvekan. Start fights between different races, classes, religions. Har vi det? Ja, det som händer nu. Titta på hur det fejkat går igång i USA. Nu ska vi ha kampen mellan svarta och vita i USA genom att poliser går ut och oprovocerat skjuter ihjäl svarta. Det är klart att du får kamp mellan olika raser. Titta på det som händer i Sverige med tiggarinvasionen. Och titta på det vi får med flyktinginvasionen. Det är tänkt för att bara orsaka precis de här fighterna mellan olika raser, religioner, klasser. Use Freemasonic lodges to attract potential public officials. Jajamän. Vi kan ta nästa två punkter längre ner. Appoint puppet leaders who can be controlled by blackmail. Där vet vi varför vi har Löfven och Fridolin och andra som ledare. Control the education system to spread deception and destroy intellect. Är det någon som undrar varför vi har så mycket välfungerande skola idag, så det står i den här planen. Det är dit vi ska gå. Rewrite history to our benefit. Utan tvekan. Vi ska inte känna till vår riktiga historia. Det ska vi titta på efter paus. Create entertaining destructions. Jajamän. OS. Inte minst. Vi tittar inte på nyheter idag. Vi är inte intresserade av nyheter. Och vi är inte intresserade av annat heller. Vi är bara intresserade av entertainment destruction. Destructions. Det här står i den här planen. Bland mycket annat. Något som också står i den här planen som kommer att stå ytterligare tydligare, det är att New World Order ska införas genom 3 världskrig. Och det här är det sista vi kör nu innan pausen. Det förekom brevväxling 1871. Man hittade ett brev och det är skrivet av en kille som heter Albert Pike. Han skrev till Giuseppe Mazzini. Och vi hittar de här killarna i den här organisationen återigen. Mazzini var då högste ledare. Det var han som tog över efter Weishaupt. Numera till åldern kommer. Pike var den här rörelsen som skulle leda. Och båda var vid den här tidpunkten högt uppsatta frimurare av 33 graden. Pike beskriver en vision om hur New World Order ska genomföras genom 3 världskrig. Och så här beskrivs det. Jättemycket text. Men om vi tittar på första världskriget över så här nu då. Vi ska se till att den ryske tsaren och hans familj ersätts med en kommunistisk regim. Står i klartext i det här brevet. Händer det? Jajamän, det händer. Vi ska se till att de brittiska och de tyska imperierna slåss mot varandra. Och det innefattar givetvis deras allierade. Ja, där hade vi hela kärnan runt första världskriget. Tittar vi på andra världskriget så har vi att det här ska innebära att nazismen beskriver man redan då. Och här är en punkt som vissa menar är tecken på att det här skulle vara förfalskning. Jag menar att det inte är det. Jag ska nämna varför sen. Men nazismen ska förstöras i det här världskriget. Och vi kommer att få en suverän israelisk stat. Står det klartext efter det här världskriget. Och vi kommer att ha kommunismen precis lika stark som västsidan efteråt. Och det blev de ju. Vi fick öst mot väst. Så var tanken. Tredje världskriget ska vi titta på svenska faktiskt.
Men här har vi första och andra världskriget, och så kan vi fråga oss, är detta en förfalskning eller är detta på riktning? Skrivet 1871, det fanns vid den tiden inga kopior, men det togs en kopia och det blev till en kopia som hamnade i händerna på en kardinal borta i Chile som heter Rodriguez. Och han skrev 1926 en bok som han lät publicera. Där finns de här breven, 1926. Så vill man gå tillbaka och hitta dem, så har man dem i den boken 1926. Och då kan man diskutera, ja, visst, med första världskriget då. Men man glömmer det. Titta på hur andra världskriget och tredje världskriget är beskrivet, och vi förstår att det här kan ju faktiskt vara någonting. Så tredje världskriget är beskrivet exakt så här då. Ursäkta min dåliga översättning. I tredje världskriget så drar vi nytta av de konflikter som skapas av företrädare för The Illuminati. Den centrala konflikten är den mellan politiska sionismen och den islamiska världen. Ser vi detta i Syrien? Jajamän. Dessa båda enheter ska förgöra varandra. Övriga nationer som vanligt delar i frågan. Vi kan ju inte bestämma oss. Ska vi stödja Palestina? Ska vi stödja Israel? Det går ju inte. Så vi delar i den frågan, och vi kommer att tvingas att delta i striderna ända tills våra fysiska, moraliska, andliga och ekonomiska krafter är fullständigt sina. Vi, det vill säga att Illuminati, ska ansläppa loss det nihilistiska. Och nihilistiska anser att moral och moraliska värderingar inte existerar. Vi ska släppa in loss dessa krafter och även de ateistiska krafterna i samhället och framkalla en formidabel social katastrof, vilket med all sin förskräcklighet tydligt visar på effekterna av absolut ateism, grymhet och blodtörstighet. Ser vi detta potentiellt med Putin som ateisternas företrädare? Kanske. Det är ju så, det är ju kommunistiskt, och vi kommer att se Kina kanske inblandat också. Där har vi ateisterna. Och nihilisterna, kan detta vara IS? Terrorister, terror i våra stater, vi vet inte. Ingen aning. Men det är lite skrämmande exakt, tycker jag. Överallt i världen kommer medborgarna till slut ändå att lyckas utrota de krafter som hotar civilisationen. Flertalet av medborgarna är desillusionerade vad gäller kristendomen, som från den tiden kommer att sakna kompass och ledning, kommer att skåda det sanna ljuset genom en universell manifestation av Lucifers doktriner, som slutligen görs allmänt tillgänglig. Denna manifestation kommer att vara resultat av en reaktionär rörelse som i sig följer ovanpå förgörandet av både kristendomen och ateismen. Där är tredje världskriget, och där kan man ju fundera på och diskutera. Okay. Men det är Mazzinis brev 1871. Och där tar vi paus. Jag tänkte fråga bara, förra bilden var uppe. Så att jag hörde att du sa att nazismen nämns, men är det inte så att det är fascismen som nämns och inte nazismen? Så här står det formulerat då. Jag har tagit här från internet, en rakt av kopia. This war must be brought about so that Nazism is destroyed. Men däremot på raden ovanför, between the fascists and the political Zionists. Detta ska vara ordagrant, översättning till engelska. Hälsoområdet gick jag in på. Jag gick in på cancer, jag gick in på flor, jag gick in på vaccin, jag gick in på en hel mängd med saker runt omkring hälsan, tills jag insåg att wow, det här börjar bli så stort så att jag måste skapa en egen blogg, och så kom senare hälsokonspirationen till. HARP, chemtrails. Någon som här som inte känner till HARP? Några i alla fall. HARP är det är de här antennerna som vi ser ståendes nere till vänster. Ett helt fält med antenner som kan skicka lågstrålande energi högt upp genom atmosfären, upp i ionosfären, där de samlas en punkt. Massvis med energi som sedan kan användas till att styra jetströmmar, orsaka jordbävningar och gud vet att det här är ett massförstörelsevapen. Vi har ingen aning. Vi vet inte om att det här finns. Men det är Nikola Tesla som redan i början på 1900-talet hade teorierna för att ett sånt här skulle kunna byggas. Och USA tog efter Teslas död tog hand om de här och byggde HARP, som också finns i Norge. Sådana här liknande antenner uppe i Norge. Det heter IceCat i Norge. Ja, det vet jag inte. Men Norge finns det.
Chemtrails, lite information om chemtrails finns i mängd på bloggen. Chemtrails, det är bara att titta upp en vacker dag när det är blå himmel och härligt solsken. Vad ser vi på himlen? Jo, vi ser en massa sådana här moln som lägger sig efter flygplanen och ligger kvar 3, 4, 5 eller fler timmar efteråt och skapar konstgjorda moln. Vad är det för någonting? Gifter. Menar de som jag har länkat i det här. Det kan man också diskutera om det är sant eller om det inte är sant eller vad det är. Men det är inte normalt att vi har trails efter flygplanen som ligger kvar i 4-5 timmar och sprider sig på det här sättet. Så att bredda förståelse. Guantanamo är ganska så intressant. Vet ni om att det inte finns en enda person som man har lyckats bevisa inblandning i 9-11-dådet bland alla de 700-någonting som sitter i Guantanamo och har suttit i Guantanamo? Inte en enda, utom en. Han var erkänt. Men han gjorde det efter att ha blivit skendränkt 172 gånger. Då erkände han att det var jag. All heder åt den människan, att han slår ut så länge. Rättegångar i Guantanamo, lite ord om det också, hur de går till. Det är också ett skämt, titta gärna in i det. Symboler och tecken, ett intressanta område. Vi har dollarsedeln som innehåller bland annat texten New World Order, endollarsedeln. Och som innehåller en stor mängd frimurar och andra okulta symboler som är jättespännande att komma in. Vi har skapelsen nere till vänster som är en massa stenar, Stonehenge-liknande stenar som står i Georgia på ett fält där ute. Georgia Guidestones som innehåller vad som är 10 budord, men det är inte Bibelns budord som står där, utan där står bland annat att världspopulationen ska ner till 500 miljoner, en halv miljard. Och där står massa konstiga saker som innebär att vi ska hylla naturen och släppa fram naturen, apropå klimatkriser och sådant. Vad som är intressant och lägg det här på minne när vi går vidare i den här föreläsningen, det är att de här har donerats, de här stenarna, av en hemlig person. Ingen vet vem han är, men han donerade det här under signaturen R.C. Christian. Och det är ganska spännande. Sen har vi Denver Airport. Denver Airport är smyckad med en sån här väggmålmängd. Och de här väggmålningarna, när man analyserar de här, vilket föreläsaren i den här länken gör, så upptäcker man att det här beskriver ett världskrig, ett slags tredje världskrig. Och vi ser själva den här militären som spetsar fredsduvan och förödelse och med mera. Fruktansvärd beskrivning. Titta gärna på den länken. Klimatkrisen är en bluff. Det kan ju vara ett flertimmars föreläsningsområde i sig. Men det är ingen tvekan om att klimatkrisen är en bluff och ingår i planen för att genomföra New World Order. Utan tvekan. Men titta gärna på det. Novemberrevolutionen beskriver jag. Där har ni anledningen till att vi fick 500% ränta. En gång 1992 tror jag det var som Bengt Dennis höjde den räntan så pass högt. Det var inte alls överraskande, utan det var planerat från november 1985, vad som sen ledde fram till den räntehöjningen. Vi har globala eliten, lite mer information om det. AIDS och Ebola skapades i amerikanska laboratorier. Det låter ju helt förkastligt galet. Kan det verkligen vara så? Ja, här står en kille som föreläser om det, och han står med dokumentet i hand som visar hur amerikanska Department of Defense har beställt ett biologiskt stridsmedel som exakt på punkt och pricka liknar det som senare kom att bli AIDS. Och han menar, och har bevis för det också, att AIDS sedan spred med hjälp av vaccin och så vidare och så vidare. Sant eller inte? Ja, titta. Och dum själva. The Quigley Formula, en djupdykning ner i boken Tragedy and Hope som vi tittar på förut. Depopulationsplaner, ja, vi ser att vi ska ner till 1 miljard, vi ska ner till 0,5 miljard. Vi granskar dem i detalj. Evelyn Rothschild uttalar sig i en 5 minuters intervju om One World Currency, som man menar är ett måste. Överraskande nog. Nikola Tesla om fri energi. Fri energi är ganska så spännande område också. Mycket att säga om det. Men vi skulle kunna ha fri energi, det är ingen tvekan om det. Världshistorien
som jag kan bedöma det. Det finns många som kan säga annat om det, men som jag kan bedöma det efter den informationen som jag har tittat på, så är det ingen tvekan i min värld. Världshistorien före 1776, när jag gick vidare i klättringen upp för pyramiden här. Och världshistorien i sig är förljugen och på ganska många klara områden. Och då ska man också lägga på minne det jag visade förut, de här protokollen, The Protocols of the Elderly, Learned Elderly of Zion, som just säger att vi ska förljuga vår historia. Och här ser vi att den faktiskt är det också. Egyptens pyramider, de byggdes absolut inte på så kort tid som är angivet. De ska ha byggts på bara knappt 20 år, tror jag man pratar om. Utan det är fullständigt omöjligt. Och här har vi en videosekvens i den här otroliga fakta om Egyptens pyramider, där man intervjuar byggnadsingenjörer, arkitekter med mera. Man går i detalj igenom hur omöjligt det är att faktiskt bygga dem på det sättet som våra egyptologer hävdar. Man har absolut inte gravmonument åt faraonerna. Man har hittat en sådan mumie i en liten pyramid, och så har man dratt alla över en kam och sagt att de skulle vara gravmonument. Det här är något helt annat. De förefaller har byggts med kunskap om jorden, jordens energilinjer. Det finns längs jordens, runt om jorden, linjer som kallas för ley lines, som vi inte känner till, för vi inte ska känna till. Och där de möts så har vi särskilt energirika punkter. Och det märkliga är att på de här särskilt energirika punkterna så har vi oftast våra monument världen över. De byggs på sådana här skärningspunkter av olika ley lines. Ja, tack. Även militärbaser, tydligen. Och de är byggda dessutom med stor kunskap, stor kännedom om inte bara vår egen jord, utan även med vårt solsystem och faktiskt hela universum. De är byggda, hävdar de här personerna bakom den här videon, med kunskap om även ljusets hastighet i vakuum och lyckas bevisa det. De visar att metern var känd redan då. Det byggdes med en teknik som vi idag inte riktigt bemästrar. Om man åker till de här monumenten och även andra monument världen över, tittar på Machu Picchu och lite annat, så ser man att här har man lagt alltså stenar. De ligger så tätt, trots att de här väger flera otroligt tunga mängder av ton väger de här stenarna. Men ändå har man skurit dem på ett sätt så att när de läggs ovanpå varandra så går det inte att få in en pappersark ens emellan. Så att de är byggda med en fantastisk teknik, och vi kan inte förklara hur det där riktigt har gått till. Många menar att det här kan ha varit den tidens kraftverk. Och det förefaller ha varit en astronomisk klocka. Som nämns då, monument världen över är byggda med samma kunskap. Och ligger faktiskt på samma breddgrad. Eller drar man en linje världen runt med utgångspunkt från de här pyramiderna. Man drar den världen runt hela jordklotet och så kommer man fram till vid pyramiderna. Då har man passerat sådär 13, 14, 15 otroligt välkända liknande monument som ligger på exakt den här linjen. Tror man att det är en tillfälligt? Ja, det kan ju. Men se de här dokumentärerna, de är fantastiska. Och allt det här går ut på att jag nämner detta, det är för att säga att världshistorien är för ljugen för oss. Pyramider på havets botten. Vi har hittat pyramider på havets botten utanför Japans kust. Det indikerar att de här pyramiderna måste ju ha byggts för länge sedan, kanske till och med vid våra förra istid eller någonting. Eller hur kan de annars ha försvunnit? Det är gamla pyramider här. Och de är man-made. Det finns ett inslag som handlar om pyramider som man har hittat, oberoende forskningslag har hittat på 2000 meters djup utanför Bermudas kust. Det här får vi naturligtvis inte veta, och det här är inte bekräftat av några mainstream tidningar eller någonting, men oberoende forskningslag säger att där utanför Bermuda på 2000 meters djup finns det pyramider. Två stycken tror jag det var. Och vi ser dem där. Där är de pyramiderna. 60. Jag kan inte säga någonting om autenticitet eller att det här är riktigt. Men de ska finnas där. Men det är väldigt spännande med tanke på vad som händer i Bermuda-triangeln. Och med tanke på att det här skulle kunna vara
energikraftverk alltså. Om du har ett kraftverk som kan skapa enorma krafter nere på havets botten och när himlakropparnas konstellationer ovanför står i rätt läge och du får den energin, då kan du tänka vad som helst kan hända med båtar, med plan, med allting. Det kan vara förklaringen till vad som händer i Bermuda-triangeln, men jag vet inte. Paracaskallar är de här. Paracaskallar är också väldigt intressanta. De finns i mängd och världen över, men framförallt i Sydamerika. De ser ut så här. Tänk på den här Coneheads-filmen som gick i Hollywood för vid något tillfälle. Ser ut på precis samma sätt. Man menar att det här var en infödingsstam som fick det att se ut så här genom att i tidig ålder linda handdukar och annat runt omkring barnens huvuden, inte handdukar, men man lindade in dem för att få dem att formas på det här sättet. Det är förklaringen till varför man hittar de här. Men det man inte kan förklara det är varför de här skallarna har två plattor och inte tre som vi andra har. De är byggda av två plattor. Och det finns en kille som heter Lloyd Pye som är namn där som tittade på de här och tog ett DNA-prov på de här och konstaterade att det här är inte mänskligt DNA, det är någonting helt annat. Så mycket spännande. Och som sumererna, som är vår första kända civilisation. Sumererna har en fantastisk kunskap när man väl gräver under ytan och ser vad de kunde. De har alltså, det här är en sumerisk sån här om vi kallar det för dokumentation, där de har i sin dokumentation beskrivit samtliga 10 planeter. Och man har inte bara placerat ut dem i sin exakta omloppsbana runt kring solen, exakt inplanerade, utan de är också exakt inplanerade, planterade efter sin storlek. Och sen finns det texter som beskriver det här som har på senare tid bekräftats. Man säger att det ska finnas en 10:e planet och astronomer idag pratar om, just medan vi pratar här så pratar astronomer om att man har sett tecken på att det gravitationsmässigt finns en jättestor planet någonstans där ute som man inte har upptäckt ännu. Och arbete pågår med det. Vi får se vad det leder. Alltså, inte så mycket sagt om detta, men bara konstaterandet att varför? Alltså, någonstans är det så här att det finns en historia där ute som vi inte får veta någonting om. Vi får inte känna den antikens sanna historia. Och varför då? Är det för att vi inte skulle acceptera den sanning annars som nu har serverats oss? Eller vad är det för någonting? Skulle vi då börja söka alternativa sanningar om vi faktiskt kände till det här? En ytterligare sak som jag såg när jag grävde vidare i historien, det är att bloodlines betyder jättemycket. Och jag hittade tydliga tecken på, som indikerar att alla 44 amerikanska presidenter skulle läckt med varandra. Det finns arbete gjort som har gått tillbaka i tiden och grävt fram att 43 av 44 amerikanska presidenter har sitt släktskap som går tillbaka till Johan utan land, John Lackland, på 1100-talet. Och det träffar ju väldigt väl då. Och den 44, Martin van Buren hette han. Honom plockar man upp när man går till Karl den store på 700-talet. Men det här är ju världens bäst bevarade monarki. Måste ju vara. Och det tror vi är världens bästa demokrati. Någonting är galet. En liknande studie har gjorts avseende det brittiska kungahuset och den ger liknande resultat. Här kan man spåra släktskapet tillbaka till babyloniska tider. Och det släktskapet strålar samman med ett stort antal av regenterna världen över i Saudiarabien och runt om jordklotet. De är alltså släkt med Elisabeth, nuvarande drottning Elisabeth II av England. Och det sägs, jag har ingen aning, jag har inte kollat det, men det sägs i det här inslaget då, kungligt blod, att Elisabeth II skulle vara släkt med Mohammed. Och det sägs att det är någonting som arabiska världen är väldigt stolt över, medan vi pratar väldigt mycket tystare om det här i västvärlden. Ingen aning. Men det känns som ett väldigt seriöst inlägg. Titta på det själv. Det är också kul att konstatera att John Lackland, Johan utan land, den här kungen på 1100-talet, han är alltså känd för Magna Carta. Vad är Magna Carta? Det heter demokratins ursprung.
Det är parlamentarism, det var där demokratin skapades. Och den motvillige John Lackland gick in och så skrev han på att ja, okej, jag släpper lite åt makten och kontrollen. Lite ödesironi. Nästa inlägg handlar om 6000 år av världshistoria. Det finns ett par inlägg om detta i bloggen. Och en är presenterad av David Icke. David Icke kan man säga mycket om. Jag vet inte om alla känner till honom här, men David Icke har en del att säga och en del att presentera som känns väldigt, väldigt vettigt och känns väldigt, väldigt trovärdigt. Medan en del känns kanske lite att han är ute och cyklar i min värld. Men det här känner jag var väldigt bra. Det var en oblivion, en genomgång av världens historia, världens 6000-åriga historia som han ger. Och det här är en liknande föreläsning av en kille som heter Leonard Horowitz. Så här finns material för att titta djupare på detta. Det båda säger är att ursprunget till den här konspirationen, ursprunget av det vi tittar på, han har sitt ursprung i Babylonien. Och här beskrivs då också hur den här konspirationen blev till och hur den spreds med hjälp av fenicierna och med venetierna världen över. Vilken roll inte minst tempelriddarna har spelat vad gäller spridningen av den här konspirationen. Och verkligen också bevarandet av konspirationens hemligheter. För det finns hemligheter, det är därför vi har alla dessa secret societies som vi ska återkomma till. Men det är en väldigt viktig roll som tempelriddarna har haft då. Den beskriver vilken roll våra religioner och inte minst den katolska kyrkan spelat genom århundraden. Den talar om att Kristoffer Columbus, han visste minsann vart han var på väg, för som vi såg med sumererna så var jordens beskaffenhet ganska så känd, välkänt i de kretsarna där det behövdes. Så att han seglade iväg och så här brukar ju hans skepp beskrivas. Det här är en välkänd frimurar symbol som återkommer många, många gånger. Vilket indikerar att han var en av dem. Leonardo da Vinci kanske inte alls var ett universalgeni, kan man ju spekulera i. För att det finns tecken på att han fanns mitt i en organisation som heter Priory of Sion. Han var ledare för den och han hade kunskap om den här hemliga kunskapen som hela ända från Babyloniens tider har förts vidare framåt, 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 men i hemlig form då. Så att fundera på om han verkligen var det universalgeniet som han beskrivs. Vi får veta om mängder av symboler och kulta symboler hela tiden. Allt är okulta symboler och dess betydelse, och vi får ta reda på lite taktiska råd. Så den rekommenderas. David Icke, även bland sådana som inte gillar David Icke. Det här är en riktigt bra föreläsning, men den är 6 timmar lång. Sorry, den är jobbig. Att förespå framtiden då med hjälp av det man kan om konspirationer, det kan man göra det. Jag gjorde ett försök den 3/3/2014 då jag skrev är det tredje världskriget som knackar på dörren. Lite spekulativt, men jag vill ändå göra det. Jag baserade det på det här brevet som vi tittar på av Mazzini, Pike till Mazzini. Och jag tog mig friheten att spekulera lite kring det som hände då i Ukraina. Så långt hade han bara gått in i Ukraina och annekterat Krimhalvön. Och politiskt kan man ju diskutera fram och tillbaka. Var det rätt? Var det fel? Eller var det? Det bryr jag mig inte om. Men här var ett tecken på att någonting hände som väldigt mycket liknade för mig andra världskriget. Och Hitlers agerande in i olika stater som han ansåg då att han hade rätt att gå in i. För att bakgrunden här fanns det tyskar i de här regionerna, i Tjeckien och runt om. Så att jag kände att någonting var på gång med det här med Ukraina. Och fortfarande har inte Ukraina... Ja, vi vet inte vad det slutar med Ukraina. Vi är fortfarande inbördeskrigare. Det jag såg ytterligare var fler oroande tecken, skriver jag. Det var att jag såg IS framväxt. Det som sedermera blev IS. Här existerade inte IS i media. Här existerade egentligen bara Al-Qaida. Och det var ett litet vakuum efter det hela. Men här såg man att det fanns någon form av motståndsrörelse som växte stark i både Irak och i Syrien.
Och jag började fundera kring det som tredje världskriget beskrivs, att det ska utspelas mellan de judiska krafterna och de arabiska krafterna. Och ska det vara så, så måste det vara en oerhört stark organisation. Det måste vara någonting som kan växa sig väldigt, väldigt starkt på väldigt, väldigt kort tid. Och det var min spekulation. Kan det här lilla fröet vara det som till slut kommer att växa sig väldigt, väldigt stort då? Och så det var ett spekulativt inlägg, men det har inte bevisats felaktigt än så länge. Men någonting gjorde mig väldigt fundersam då. För här ser man ju att den här lilla gruppen som vi pratar om, som den globala eliten, de verkar ju kontrollera ledarna i alla världens stater. Rysslands ledare verkar kontrollera. Vi har Gorbachev till exempel i Committee of 300. Och USA och Kina och världen över så verkar de alla vara kontrollerade av en och samma hand. Men ändå så, Hitler såg vi att vara sponsrad, ändå så spelar de en roll som tydligen verkar leda fram till deras död. Och det här är spekulativt, det här är riktigt spekulativt då. Men jag började undra, det stämmer inte, varför skulle man acceptera sin egen död? Och det jag började leta efter då, det var, finns det tecken som säger att de kan förklara det sig då? Eller finns det tecken som skulle kunna förklara den här frågeställningen som jag valde att skjuta på min egen konspirationsteori då? Och det visade sig att det fanns efter andra världskriget något som hette The Red Line. The Red Line innebar att 60 000 till 80 000 tyskar slapp undan. De flydde till framförallt till Sydamerika, sydamerikanska länder. Och det inkluderade åtminstone runt omkring 10 000 krigsförbrytare av ganska så allvarlig art. De kom undan och de hjälptes också att fly till USA, många av dem, där de stoppades in i amerikanska industrin och fick ganska tunga poster inom den amerikanska industrin. Den operationen kallas för Operation Paperclip. Så här har vi Ratline och Paperclip som tar hand om de tyska krigsförbrytarna och andra tyskar och hjälper dem in i ett samhälle där de fortsätter att leva. Och till och med Hitler. Det finns alltså tydliga tecken på att inte Hitler dog i bunkern. Utan det har ju hela tiden sagts att hans skalle skulle ha forslat till Moskva och att den har bevarats där i hemlighet av ryssarna. Men det finns i den här ett klipp där ett forskningsteam tog sig till USA, till Moskva och fick tillgång till skallen under några få timmar, gjorde undersökningar på det och konstaterade att nej, det kan ju inte en vuxen man. Den här skallen, det var inte Hitlers skalle. Så jag har ingen förklaring till vad som hände med Hitlers kropp och Hitlers skalle. Den brändes ju i samband med andra världskrigets slut, men skallen skulle då ha varit bevarad och det verkar den inte ha varit. Dessutom så finns det mycket ögonvittnesberättelser och ögonvittnesskildringar om att Hitler faktiskt levde i Argentina. Många, många långa dagar även efter andra världskriget. Och här är förklaringen då. Ja, men de vet, de högsta ledarna och de närmaste vet i så fall att de klarar sig även efter de här stora händelserna, världskrigen och sådant som genomförs. Ett annat exempel är ju, ett annat exempel är den här mannen. Ja, han klarar sig faktiskt inte. Men faktum är att den här killen, Osama bin Laden, han led av njursvikt. Han var döende i njursvikt. Han behandlades på amerikanska militärsjukhus så sent som 2 år innan 9/11 2001. Varför? För han var ju redan då en av världens, jordens mest jagade män och ändå behandlades på ett amerikanskt militärsjukhus två år innan de här händelserna. Han behandlades dessutom på ett sjukhus i Pakistan dagen före 9/11-attacken. Så man undrar, okej, hade han en roll eller var det... Ja, vi har ju sett ganska mycket tecken på någonting annat. Det trodde jag att han dog redan 2001-2002, men vi vet ju att han faktiskt dödades utav det här Navy SEAL Team 6 som gjorde sin hjälteoperation. Fantastisk grupp människor i och för sig, runt omkring 30 lite knappt amerikanska soldater som gick in och tog livet av den här påstödde Osama bin Laden i den här befästa byggnaden som fanns i Abbottabad. Men har vi några bevis för att så var fallet? Nej, vi har inte ett enda bevis. De har inte bevarat ett enda DNA eller någon fotografi eller någonting. Utan istället så brände man Osama bin Ladens kropp, eller den här mannens kropp,
Man spred askan ute till havs och det finns ett enda foto och det är allt för luddigt och svårtolkat för att kunna säga någonting om huruvida det var Osama bin Laden eller inte. Så att allt tyder på att han dog faktiskt långt mycket tidigare och att det inte var bin Laden som han där hittade. De här stackars medlemmarna i SEAL Team 6 däremot, det här är ett jättejobbigt och fantastiskt inlägg här. Vad hände med Navy SEAL Team 6? Det är faktiskt det mest klickade i hela bloggen. Som är otroligt känslosamt. Det är föräldrar till de här medlemmarna av SEAL Team 6 som de just har förlorat. 22 stycken amerikanska soldater skickades på ett självmordsuppdrag i Afghanistan. I en helikopter ifrån Vietnamkriget, inte deras normala, jättefina, moderna helikopter, utan en helikopter från Vietnamkriget in till ett fiendekontrollerat område utan beskydd. Man bröt mot alla regler och förordningar inom den amerikanska militären och mycket riktigt, man blev attackerade. Och de här stackars människorna, 22 stycken, de dog på fläcken. Men man fick inte hem dem ens en gång, utan man brände deras kroppar och så skyfflade man hem dem efteråt. Det är fruktansvärt känslosamt, men det är alltså föräldrar till de här som håller en presskonferens och de gråter sig. Och det är jobbigt att se. Vidare uppför pyramiden då är upptäckten att världens mäktigaste män ägnar sig åt sataniska ritualer. Nu är vi högt upp i den här pyramiden. Men det upptäckte jag, och jag upptäckte också att sataniska kulter florerar rikligt och livligt på amerikanska elitskolor i USA. Här blir det svårare och svårare med trovärdigheten, kan jag tänka, möjligtvis, men så här är det. Årligen, på en plats i Kalifornien som heter The Bohemian Grove, så samlas världens maktelit, världens ledare, under 2 veckor, sammanlagt 3 helger, och har ett möte under hemlig agenda, strikt bevakat, och området innehåller bland annat en sån här figur, en ugglefigur, som är en satanisk figur. Och det har länge ryktats om den här samlingen, den här träffen, Bohemian Grove-träffen, och det har sagts, för den har varit igång ända sedan slutet på 1800-talet, och det har ryktats om att det offras levande människor, barn offras i de här kulterna, de här sataniska ritualen och alltihopa. Så det har mycket ryktespridning, man har aldrig fått veta på allvar vad som försiggår. Men 2001 så lyckades en amerikansk kille, som säkert är välbekant för många, han heter Alex Jones, han driver kända bloggar i USA runt omkring alla konspirationsteorier. Man kan säga vad man vill om Alex Jones, och jag är mycket tveksam till honom, men icke desto mindre, han bröt sig in på The Bohemian Grove. Han filmade första dagen på en sån här vecka, och det han filmade var just en sån här ritual. Och den finns med i det här inslaget på sataniska ritualer. Där män klädda i sådana här Ku Klux Klan-hattar går fram med ett offer till den här ugglan. Och man skriker att det kallas för cremation of care. Och man offrar alltså care till den här djävulsfiguren. Care, alltså bry sig om. Det var hela den här ritualen går ut. Och detta är jordens maktelit. Ett senare inslag visar hur Alex Jones intervjuar